Hallå och välkommen ut i skogen. Nu var det dags igen för en ny fotovlogg. Det ser nästan ut som ett par ostron som har bitit sig fast på björkstammen. Ja, det var länge sedan jag tog med mitt makroobjektiv på att få komma ut och lufta sig. Men det var riktigt kul faktiskt, så att det kommer jag att ta med mig fler gånger. Det öppnar ju upp ett helt nytt landskap. Jag vet inte om ni kan se de här små torkade löven här i bladen. Men kolla vad läckert man kan göra med dem. Man lägger det lilla lövet med där i skärpa. Och då blir det oskärpa på det lövet. Och man får även den här härliga, mustiga, gröna bakgrunden. Det var 17 också. Nu börjar regnet komma. Jag trodde jag skulle klara mig. Jag är på jakt efter någon fin svamp. Det hade varit kul att hitta någon svamp. Liten eller stor spelar ingen roll. Men jag ger mig inte förrän jag hittat en svamp som jag kan göra någon schysst makrobild av. När man har med sig sitt makroobjektiv så kan man verkligen fokusera på de små detaljerna i landskapet. Nu har jag hittat en hel del fina lavar på en stam. Så jag tänkte jag skulle fota lite grann. Kolla på det här. När man fotar makrobilder så rör man sig lite grann i det lilla landskapet. Vilket betyder att man behöver inte röra sig på så stor yta. Värt att tänka på när man tar makrobilder är att man försöker hålla koll på bakgrunden så att den också blir intressant. Sådana här gamla träd som är bakom mig där kan erbjuda riktigt många fina motiv. Härliga lavar och mossor som man kan dyka in i och ta fina makrobilder. Någonting som kan vara lite klurigt när man fotar makrobilder, det är att eftersom förstoringen blir stor så är det minsta lilla rörelseoskärpa eller minsta lilla rörelse fortplantar sig väldigt mycket i objektivet. Så att det gäller verkligen att hålla kameran still. Jag blev lite osäker på slutartiderna här faktiskt, så att jag skruvar upp ISOt till 2000. Då får jag slutartider nu på ungefär en 250 sekund och det blir ganska lagom mot 100 mm makro. Så att jag inte får någon rörelseoskärpa i bilden. Är du ute och fotograferar med makroobjektiv ibland? Skriv gärna en kommentar och berätta om vilken erfarenhet du har av makrofotografering och vad du tycker om det. Här hittar jag ett gäng med härliga granar. Och jag gillar verkligen färgen på de här späda grankvistarna och det lite orangea som ligger inne vid stammen. Det kan bli riktigt fina bilder. Och jag tycker det är viktigt att man stannar kvar på samma ställe en bra stund för att verkligen kunna arbeta sig igenom motivet ordentligt. Jag hittade en väldigt fin grantopp som jag tänkte fotografera. Och bakgrunden får bli ett par trästammar bakom där. Så nu ska vi se hur fint det blir när man komponerar ihop den bilden med grankvisten, grantoppen i förgrunden och så har vi en fin bakgrund. Man ser verkligen helt andra saker när man tar med sig sitt makroobjektiv ut och fotar. Jag förundras verkligen över naturens alla mönster och former. Ja, det är riktigt vackert. Så nu hade jag lite tur här faktiskt, för jag hittade en väldigt liten gran så att jag kan fotografera den uppifrån och ner mot marken. Och jag förundras verkligen över vilket fina mönster och fina former det är på grankvistarna. Kolla på den här bilden till exempel. Vissa vinklar som man hittar, då ser nästan grankvistarna ut som några insekter eller flygplan eller myggor eller någonting som flyger mot den. Och speciellt när man lägger ett väldigt kort skärpedjup. Himla kul att du har hängt med och tittat på filmen så här långt. Det glädjer mig verkligen att du hänger med så länge. Och då kanske det är dags att trycka på prenumerera-knappen eller tummen upp om du inte har gjort det redan. Det skulle vara riktigt uppskattat. Nu både känns det och man hör att det är vår i luften.
Jag vet inte, hör ni den fågeln bakom mig? Ja, det är härligt nu när våren börjar komma. När jag kom gående i skogen här så tittade jag lite grann åt vänster. Och då såg jag ett par riktigt krokiga, häftiga grenar. Kolla! Ingen makrobild, men ett vanligt utsnitt ur naturen. Jag hoppas att den här fotovloggen har gett dig lite inspiration och själv gå ut och fotografera makrobilder. Hitta fina detaljer i det lilla landskapet. Vet ni vad? Jag hittade en svamp. Kolla! Där nere är en svamp. Och även där är en svamp. Kanske inte de vackraste svamparna om man får säga så. Men jag tog i alla fall ett kort på dem. Ja, det är helt klart mycket mer lavar än svampar i alla fall. Ja, men riktigt mycket trevliga bilder, makrobilder blir det idag. Hoppas jag i alla fall. Det enda som jag är lite orolig för är att eftersom det var handhållen kamera och det var ganska mörkt ute. Visst, det var som jag sa i början att jag fick dra upp isot lite grann för att få hyggligt bra slutartider, men ändå lite osäker på om jag har fått med mig lite för mycket rörelseoskärpa. Ett tips kan nog vara att ha kamera på stativ när man är ute och fotar makrobilder. Om det är någon där ute som är lite nyfiken på vilken vloggkamera använder jag idag. Då kan jag avslöja att det är en GoPro Max. Jag kör den inte i 360 graders läge nu, utan jag filmar i så kallat Hero-läge. Det blir 1080p upplösning. Jag tror det kan bli ganska okej faktiskt ändå. Eller vad tycker ni? Funkar det bra med 1080? Eller måste det vara 4K? Jag hittade lite små rester från i höstas. Torkade boklöv. Ja, men vad kul att ni har hängt med så här länge i min fotovlogg. Och om ni har hängt med så länge så kanske det är så att ni är lite intresserade av att fortsätta titta på mina andra videos, fotovloggar som jag lägger ut med viss regelbundenhet. Och för att inte missa någonting så är det bara att trycka på prenumerera och ge det gärna en tummen upp, så matar vi tillsammans den här YouTube-algoritmen så att jag får ännu fler visningar och prenumeranter. Det hade varit himla skoj. Men ha det så gott till nästa video, så syns vi snart igen. Hej då!